Och vi har nu kommit till punkten då vi ska blicka tillbaka på några av de nyhetshändelser som har engagerat oss lite extra i veckan. Vi börjar med veckans farväl. Och det handlar förstås om artisten Olle Ljungström som gick bort bara 54 år gammal. Oerhört sorgligt. Olle hittades död i sitt hem. Denna otroligt begåvade och alldeles unika låtskrivare och artist. Karriären började i gruppen Reeperbahn i början av 80-talet. Och Anders Pihlblad, vad har du för relation till Olle Ljungström? Har du lyssnat mycket? Inte jättemycket. När du säger, men jag har lyssnat på honom i perioder. Och när du säger Reeperbahn så lyssnade en del på Reeperbahn också faktiskt på 80-talet. Där Hundarna brinner och sånt som var med i en sån här tonårsfilm som alla såg. Man kanske sa utåt att man inte gillade den, men alla såg den. Alla var inspirerade av musiken. Mm. Och där fanns ju de med då som i den filmen. Han var ju en artist som fick flera genombrott kan man säga. Han var lite tonårsdål, lite flickidål en gång i tiden. Sen fick han ju ett makalöst stort genombrott på äldre dagar. Det känns nästan fel att säga på äldre dagar, för så gammal var han inte. Han dog ju ung. Men gick med att han var med i Så mycket TV4. Bättre. Ja. Och stod för magnifika tolkningar och andra artister tolkade honom så väldigt, väldigt bra. Känner du också att det var en tung vecka för att det är ytterligare en av de där som alltid har funnits där som är borta. Och som har banat väg för så många. Ja. För mig som har intervjuat honom många gånger genom åren. Han har ju verkligen banat väg för Håkan Hellström, för Jocke Berg, för så många svenska artister och låtskrivare. Så bra att du säger det, för där ser man också vad en enskild person faktiskt kan betyda i inspiration och mycket annat. Och jag tycker också att han skrev en del väldigt bra texter. Mm. Vet du, vi måste titta på ett tweet som Jonas Gardell skrev i veckan som jag tyckte var väldigt bra. Ja. Här ser vi Olle Ljungström, Prince och Bowie. Vilket jäkla superband Gud håller på att sätta ihop upp i himlen. Ja, och sen i kör Whitney Houston och Michael Jackson som också har dött i närtid. Det blir ju helt makalöst. Mm. Vill du lyssna lite på Olle bara? Cirkeln ska sluta. Vi går vidare.